En annan hantverkare tar 450 kronor i fast kostnad och 375 kronor per timme. Skriv en formel för kostnaden i kronor att anlita denna hantverkare i 6 timmar, i x timmar. Så att då skriver jag det här som y är lika med 450 kronor adderat med 375 multiplicerat med antalet timmar x. Så där har vi svaret på den uppgiften.